försnack, Västerås eftermiddag, ja. Supportermatchen. Fjärde placerade Västerås då, medan vi ligger på en elfte plats. Och jämför med vår tabellplacering, jämfört med i fjol vid samma tid, så har vi 7 poäng mer i år. Vi har också 20 mål bättre målskillnad. Där är det framförallt att vi har styrt upp försvarsspelet, men vi gör lite mindre mål. Vi är elfte bästa hemmalag, 30 poäng plus 4. Västerås, riktigt bra borta, fjärde bäst faktiskt. Och likadant där, plus 4, så i så fall så skulle det bli en ganska jämn match att vänta. Mm. Formen, vi har ju 5 poäng på de 4 senaste, 12-11 målskillnad, och Västerås då 6 poäng. Däremot då 2 raka sedan omstarten här. 9-9 i målskillnad. Precis, och sen då till i de här två senaste matcherna, så har ju framförallt med senaste matchen mot när man tog AIK 5, så hade de en powerplay på 60%. Matchen före det mot Malmö, de tog en viktig skall borta, 25% i powerplay. Och de är ju totalt sett bäst också i serien med powerplay på typ 30%. Så att det kommer bli tufft där, framförallt när vi har ett boxplay som inte riktigt har kuggat i. Ja, jag har spottat upp sig lite grann på slutet, men det gäller att hålla sig på banan. Ja, vad är det för boxen? Så är det ju. Och vårt powerplay ligger någonstans på 15%. Och det är ju botten av. Eller det är ganska många, det är 4 lag som ligger omkring det på 15%. Så det är klart att den vill vi ju se ska snappas upp. Jag skulle säga, men vad vill vi se den här matchen? Det är liksom, nu är det 14 omgångar kvar. Nu får vi som... Det är väl ingen idé att eftersträva eller längta efter något sjöspel, utan nu handlar det bara om poäng. Jo, så är det. Och det känns lite grann som de sista matcherna. Det blir ju mer och mer playoff eller lite slutspelskänsla. Så det gäller ju den här berömda krigsmålningen och ta kommandot från början. Mm. Och Tetra Center, det ska ju vara våran borg, och nu då med supportermatch och 2-1 kan man hoppas på att det blir riktigt bra tryck här i eftermiddag. Mm. Jag får hoppas att det blir bra tryck under supportermatchen också, eftersom jag faktiskt har signat upp på spelaren, så att vi får se om jag kan orka se A-lagsmatchen. Men... Ja. Och sen då, även som du var inne på, spelet är ju såklart ingenting, det viktiga är ju såklart att ta poäng, men mycket av nyckeln då i kanske både special teams, powerplay och även att kunna spelas ut i regeln, så bygger ändå på en bättre passningskvalitet. Många gånger har vi ju haft svårt att spelas snabbt ur regeln, så, och även svårt att etablera något bra spel då i den offensiva zonen i special teams. Så det var ju som Andersson var inne på igår också, det är ju det här med att få upp passningstempot och även då avpassningskvalitet och precision, det är att den sitter på bladet och inte den träffas skridskor. Absolut. Så att, men det är egentligen en grej, vi behöver kanske inte behöva lasta upp tre grejer egentligen, utan det är väl de två grejerna som upp i special teams och så krigar sig. Sen kan vi notera lite andra saker som vi såg vid sidan. Vi pratade kort med Per Holmberg, läget med han, och han kommer gå is på måndag. Men han hade absolut ingen aning om när han kan tänka sig att vara tillbaka i spel. Och sen så noterade vi även att en kille var riktigt, riktigt het på träningen. Vi fick faktiskt med ett klipp, alltså kika här. Jag tror det är det. Då rundar vi av. För evigt. För alltid.